Sune, vad är nu detta för någonting? Berätta. Ja, det är ju Sunes hörna och här har vi uppsnack innan varje match. Intressanta personer som kan, vissa kan vara bundna just inför den här matchen. Men det kan också vara människor som är viktiga för KOK eller för hockeyn i allmänhet. Så det är alltid överraskningar, man vet aldrig från match till match. Det är olika varje gång. Det är bara att komma upp och framförallt det är ett trevligt sällskap. Det är god förtäring och det är en härlig stämning. Du, är detta varje match eller bara någon enstaka match? Varje match resten av säsongen. Låter härligt, då ska jag vara hänga här varje match. Och du är välkommen, så kan du och jag ta en kaffe och en tunnbrödsrulle och sen kan vi ju vara med i hockeyquizet. För det är också varje gång och då kan du vinna biljetter och gå och käka på Scandic. Det låter riktigt bra det. Tack så mycket. Tack.